Välkomna hörni till 154:s första reaktionsvideo! Oj, oj, oj! Det är sant, ja, det är sant! Det är otroligt. Frolle, vad reagerar vi på idag? Nej, men idag så är det ju såklart att vi reagerar på videor som jag inte är med. Det är därför vi valde den. Så jävla roligt ändå att få sätta den här och så titta på er. Ja, 154 spelar Korpen. Nu ska vi se när vi alltså gör upp i Korpen-match här i Mapadaks fina lag. Otroligt. Vad heter laget nu? Jag tycker att jag har bort. BK Västerhavet. BK Västerhavet. Jättefint faktiskt. Det är ju en rolig match. Vi kommer väl hoppa in här ganska fort. Ja, exakt. Och såklart, tycker ni kul med reaktionsvideos får ni inte visa det. Genom en like och kommentar och vad ni tyckte liksom. Jag vill ha 42 000 likes vill jag ha. Jag vill att ni kommenterar illa kvickt vilka videos vi ska reagera på. Hörrni, ska vi dra igång med den första? Vi har faktiskt två videos, så vi kollar den första då. Ja, det kör vi. Det var en fin och härlig sommardag också. Långholmens BP, där 154 ska spela Korpen. Otroligt vem är det som har valt färgerna? Alltså blått och svart. Varför går ni på blått och svart? Sjukt att ens fråga. Alltså det kan ju varit för 14 år sedan. Jag är med förresten. Jag tror på ingenting. Jag är med. Jag är ju där. Jag är ju på plats. Du är med. Där är du. Ser ut som din pro-clubs-gubbe på riktigt. Jag hittade dit. Nej, men matcherna var jättegamla va? Men det är ändå mäktigt att ha dem så här. Ja, det är mycket. Ja, det är kul. Nu fortsätter på schemat 2x20 minuter. Laget som ska spela heter Olle Borgsson. Mapadaks egna lag. Han är med. Ja, hörru. Lite solbränd också liksom. Ja. Jag hade hår hade jag. Det är match mot Det är nästan värt att reagera på sån video bara för det. Ska jag få målvaktstipp? Nej, där får du. Nej, det är bra. Kräket. Sitter i bilen och håller på. Sitter och gnäller. Vi sätter igång alltså. Nu är det igång. Ja. Med rumpan där. Ja, kolla. Pressar. Bra, Suno. Alltså, det var så högt tempo i början av matchen. Ja, alltså. Du menar att det gick ner efter ett tag? Ja, men alltså... Nej, Suno är trött. Ja, jag blir trött. Bra jobb! Bra jobb, Kan. Snyggt. Nej! Igen. Ja, men visst var det inte så? Tempot var helt enormt i början. I början, ja. Det var definitivt. Men alltså, grejen är också så här. De var ju typ lite så här futsal-hållet nästan. Ja, alltså, det var det bäst. De dribblar mycket och liksom sådana saker. Så det var ju liksom, det var lite så här små löket att spela mot dem. De hette ju typ så här Elastico eller något sånt där. Och så han är en KFC, de vet. Han är en KFC. Ja, det har jag. Ännu värre. Kämpematch, men ja, vi kollar. Hoppar vi upp. Ja, till syn. Ja, jättefin. Jättegullig. Och kolla passningen. Oj, Olle är i steg. Kolla passningen. Men Olle vågar gå in i duell. Nej. Olle. Nej. Micke. Micke. Fatta vilken dröm om man sätter den där. Det här domaren var fan, han var fan sämst var han inte? Ja, det var han. Han var riktigt kass alltså. What a save. Nej, men vad fan. Det där är ju freeze frame som är fint. Vänta, det var osynkat med mig. Vi testar en gång till så att jag ser det ordentligt. Jaha. Nu ser jag min räddning. Den är riktigt fin. Det tror jag att jag har 7-manna mål. Oj, riktigt star här alltså. Verkligen. Ja, verkligen. Hoppa in i mål för att inte orka springa ute. Nej. Om man är med, du håller ju den. Du har det i din stolpe. Håller den. Och nu, är det nu? Suno. Nej. Det. Och nu har man musiken. Suno, vad gör du? Och du vinner bollen också. Oj. Det är ett jävla mål alltså. Ja, det är ju riktigt fint här alltså. Oj. Kolla passeringen på målvakten. Hur står han här? Men kommer du ihåg vad du tänkte där när du vände upp honom och så bara, nu ska smälla dit den där jäveln. Nej, men alltså jag kände att jag sköt ju in mig lite tidigare. Det var ju inget superskott liksom, men det är ju ganska liten plan. Så jag tänkte, alltså här är det ju bara att smacka på den liksom. Ja, och så vet man också, han som står i mål, det är ju förmodligen ingen målvakt heller. Alltså det är ju, man säger det också på hur han står här. Han står ju liksom närmare vänsterstolpen än någonting annat liksom. Han vill ju inte täcka av så mycket av målet som möjligt. Nej, han vill ju inte stå i mål. Nej, exakt. Nej. Det är tydligt. Han vill ju liksom inte. Det är ett jävla mål alltså. Ja, det är det. Nej, kock. Lite kaxigt, ja. Bra Jonken. Men vi har ju en riktig jävla maskin i målet. Aj, fan. Det där har jag missat. Fogar den i huvudet. Vad får den på? Nu kolla. Nej, först är fin räddning. Ja, och sen nu. Vart fan får Olle den här? Ja. Armen. Nu har vi Micke. Ja. Stick. Han är så bra. Och så blir det sur. Sabba ju. Rasmus hatar mig. Sabba för sig själv. Jag var på den där. Ja.
någon som har lagt ner copyright fri musik jättehögt. Ja. Vi har fått en copyright strike så någon har gått in och bara tagit en random rocklåt, Niklas Meter kanske. Jättehög volym. Är det som en halv minut så pågår den här sjuka låten. Du får bara acceptera bara. Ja. Ja. Oj. Ah. Ja, men alltså, man, det ska vara straff. Det ska vara straff. Det där är det sjukaste jag har sett. Alltså, hur är inte det här straff? Men först, kolla först den här otroliga passningen. Men vad är det för gal? Oh. Den här passningen är fin. Alltså, men det är så... Ja, men alltså, den är så sjuk alltså. Ja, det ser den här domaren alltså. Nej. Mappe? Oj. Oh. Tänk dig den där. Det är en otrolig musik här. Nej men. Jag har hört något vad jag tänker. Oh. Jag hör den här. Det blir frispark. Här ser, exakt, här igen. Helt sjukt. Kolla nu. Den här, kolla. Här är alltså frispark enligt domaren. Nej, alltså det är helt otroligt att det där är frispark. Kan, alltså nu när jag ser efterhand. Alltså han nummer 16 är inte schysst i ryggen dock. Nej, men det kolla det, ryggen där. Ja. Jadå! Nej, men det är man bara den. Känn bara den. Så ja. Mm. På boll är det någon som utkriger. Ja, men det var ju det, det var ju det. Bra, Olle! Nej, men... Nej, bort med bollen. Oj! Oj! Jag har aldrig sett så smidig, Johan. Upp på bollen. Och kolla vilken passning! Vilken boll! Joj! Amen! Ja, du fick till och med höra om honom på bänken. Bra boll! Nu är det mål! Nej! Aj! Ah! Det är nära alltså. Grejen är det att man ser så jävla dåligt. Och jag var på den, jag var jättenära på att ta den. Olle går inte och gnäller. Äterna dåligt. Ah! Det är nära alltså. Mm. Nu då? Eller då? Nu smäller det. Oj. Man kan ju aldrig klaga på hur jag är i mål när han står i mål. Vad gör han? Kolla på målvakten. Inte den målvakten. Inte den. Kolla på han. Vad gör det deras målvakt? Alltså han är ju sämre reaktionsförmåga än liksom gånger. Liksom bollen är in i mål. Avlider. Rör sig liksom. Ja, otroligt. 2-1 alltså i halvtid. Mm. Ja, exakt. Vi leder ändå i halvtid. Vi har ändå matchen. Mm, ja. Absolut. Ja, vi kollar. Vad händer liksom? Ni vinner väl där? Ja. Älskar och teamtaket är alltid i halvlek när man inte har en aning om man surrar dem liksom. Nej. Jag kommer ta över snart här tror jag också. Bra Jonka. Gasar vi. Jag tar över. Jag tar över. Ja, det är nog kanske Micke. Jag är med. Släpp mig. Där har vi händer i ryggen. Släpp mig. Oh, bra. Släpp mig. Frispark, bra domaren. Olle. Nej. Förlåt, han har inga strumpor. Alltså, du sträcker ut armen också som att han ska få den frispark. Nu smäller vi till honom. Nej. Vad hände? Vad gör då? Vänta. Vad händer här? Varför går han in och petar bollen han i mörkblått? Så det är så oväckligt. Nej. Nej, men vad är det där? Alltså när jag såg det i efterhand. Kolla mitt ben här, när jag är på fastna. Där. Jag kommer, alltså när jag stod där kände att det där var nära. Alltså. Det var hejdå. Ja. 2-2 står det. Det finns mycket ytor att hålla på, vi borde ta lite lugnare. Hålla i bollen. Bra, Sunna. Där har vi coachen. I am Jose Mourinho. Jaha, vänder du då? Nej! Var det vi är inte på plan. Nu känner jag lite dåligt. Bra jobb. Det finns en person som är på plan och det är våran keeper. Ja, det stämmer. Oj. Nej. Jaha. Det måste kunna bli något. Oj! Såja! Och så tröjan. Vilken kung. Alltså den där målvakten är fan en bopp. Bra Olle! Bra Olle! Göteborg! Och så flyger han som en vante där i slutet sen. Olle var så trött alltså. Aj! Men de har ju dragit isär målet såg det ut som. Där blev jag sur för jag max rushar tillbaka. Och så ser jag. Oj! Suno! Ja? Det är så vackert. Oj! Men alltså Anton, du var ju on fire den här matchen. Ja, skjuter sönder nätet, kolla. Och det är... Möter den där så fint alltså. Så det är en otrolig passning också. Ja, det är fina grejer. Bra, fortsätt. Ta bollen. Det är en riktig bulldozer i mitten alltså. Oh, ja. Ja, verkligen. Oh. Bollen. Det är ditt hörn, Mappe. Det är ditt hörn. Ja. Igen då. Suno!
Vad sa du? Alltså, helt ärligt, det är ett sånt vackert mål. Ja, det är mönstran, verkligen. Ja, alltså 2+1 i den här matchen. Räknas den där som mål? Alltså, ni kör ju över motståndet här. Det är helt otroligt. Jag vill bara också kolla på klockan också. 31 minuter spelade, det är 2x20. Ja. Och det är mappen som en tap-in, men den är riktigt fin. Ja, men det är som det. Nej, håret. Men det är som det. Nu ser vi det här uppe i alla fall. 31:46 står det. Hur mycket tid kvar matchen? Ja, det är bara 8 minuter. Nej, nu börjar det bli spännande musik, eller? Nu är det bara 7 minuter. Nu är det bara 5 minuter kvar det. Ja, det känns otäckt. Åh nej. Åh nej. Nej, nu är det Lejonkungen musiken igång. Ni reagerar som att ni inte har sett det här förut, eller som de som kollar inte har sett det här förut. Vad länge sedan såg det. Ja, det var länge sedan. Den här misären glömmer man aldrig. Nej. Som målvakt glömmer man aldrig. Det är så lite kvar. Ja, det är så lite tid kvar. Nej. Det är så dåligt. Det är så jävla dåligt alltså. Nej. Och helt plötsligt så ligger vi alltså under. Han minns att han var Micke Gnahl svinsur på domaren, för då hade han sjuan i motståndarlaget. Alltså höll på med sådana fulknep så att det... Han hade slagit i ryggen, dragit i arm, alltså gjort så mycket. Och liksom varit det, så att knippt tyst om det också. Sprang runt som att han var oskyldig. Så att Micke var inte glad efter det här. 6-5. Misären. Kom igen nu. Ja, men har de gett upp här? Ja, ni ser. Är bilen? Nej. För grejen är så här. Ni ser här. Vi har Anton och Mappe där. Och i min teori, eller min upplevelse, eller vad fan jag ska säga, varför vi tappade det här var för att vi bytte inte. Och de som stod på bänken vågade inte säga liksom, för de var helt slut på planen. Ingen vågade säga byt liksom. Vi gick bara i slutet. Det var därför vi tappade så mycket. Alltså i korpen, det handlar bara om att byta. Alltså man har ju också. Alltså det är... Olle är helt död liksom. Ja, men vi bytte för lite faktiskt. Men vad synd, det här var ju våran match. Ja, det var ju det, det var ju det. Ja, verkligen, det var verkligen så att 154 var ju liksom det, liksom headlight här. Ja, det är ju makalöst. Ja, nu. Nej, jag är inte Micke, lite sur där, det är helt rätt. Ja, han gick runt och gnällde på motståndaren va. Ja. Du var djurig idag alltså. Shit, förlorade, okej. Ja, men ni var ju glada ändå. Ja, det var mysigt, det var kul. Alltså. Ja, det var otroligt, men sen så hände det att vi körde en till match, va? Ja, den får vi se om det blir mer dur i den, det får vi se. Ja, men det här är ju äkta korpen. Och kolla vad det regnar. Ja, det var så mycket regn alltså. Det regnar jättemycket nu på riktigt. Man ser inte det i kameran inte, men det regnar jättemycket. Nu är det dags för korpen. Mm. Ja, så det ser ut som att det knappt regnar. Har ni cyklat lite? Nej. Ja, det gjorde det. Men det är riktigt korpenväder och nu kör vi. Oj. Söta. Ja, just det. Det är lite nya gubbar. Martin är med, för Olle är fortfarande inte med. Här är Olles skånska kompis. Han är skånsk också. Man var med. Det är Simon Boström, världens finaste skåning. Ja. Otrolig kille. Så Olle är nummer 2, ja. Jag känner mig inte ensam. Det är ju väldigt få med i samma som var med förra gången. Ja. Ja, det stämmer. Det är typ han i mitten där liksom. Oj! Nej, Olle! Det är så slarvigt. Värt tillägg att de här som vi spelar mot de som vi spelar mot var hemska, får man säga det? Ja, det kan man säga. Alltså på vilket sätt? Vad menar du? Nej, men de var riktiga jarros. Alltså de var riktigt osköna alltså. Ja, men ni ser ju också, alltså han i röda skor, det är ju Cactify, det ser ni ju allihopa. Ja, det ser vi. Ja. Men grejen var väl det också, det här laget var väl ganska lågt i serien? Ja, vi trodde att jag tror att det är FC Stalingrad, hette någonting. Ja. Sjukt namn. Ja. Jag tror att det kan vara så här, vi trodde inför matchen att de här, jag liksom bjöd in er så här, det här kommer bli, vi kommer vinna matchen, vi kommer ha många mål. Det är inte riktigt så, tror jag, eller? Ja, men var det inte det att de lånade in spelare? Nej. Jo, så var det. Att det var exakt. Jag tror det. Ja, lite. Ja. Vi kollar vidare. Ja, kolla på. Nej, kakan. Bra. Ja. Är det match? Nej. Amen. Alltså, kakan med målet. Han ger ju bort det där målet. Deras målvakt var rövigt väldigt bra. Det var 3 minuter. Där har vi Marra, alltså vilken spelare. Ja, men alltså. Nej, det är så svagt inledning här alltså. Alltså så här, räddar Olle. Skryter inte Olle med att han har spelat i division 2 typ? Ja, jag vet inte fan. Alltså det är, I think that's bait. Ja, men, bra Olle! Vilket försvar! Stark. Nej! Nu är han igång igen. Ena domaren är värre än den andra. Oj! Nej! Oj! Nej, men det är så dåligt så det är inte sant. Varför ser deras målvakt ut som en pro? Bra Olle! Ja, men...
Ja, nej! Ja, just det. Han blev ju så arg, ja. Bra! Kolla floppen. Nej, det är samma tackling. Exakt samma tackling. Han flyger som en jävla vante. Ja, jag har filmat ju deluxe alltså. Oj! Åh! Ljudet! Musiken! Åh, oh, det är min drumfrispark. Kolla nu. Ja. Oh. Kolla! Den vill ni och Rasmus helst glömma. Jag har redan glömt den, vet du. Rasen ner. Det är kolsvart ute. Ja, det var den grejen också. Du hade ju inga lampor ett tag. Nej, men alltså, man ser inte i kameran. Kameran ser ut att vara mitt på dagen. Ja, för men det är mycket mörkt alltså. Alltså, klockan är typ 7 på kvällen. Alltså, det är typ så här i september, oktober. Det är, alltså, det är mörkt. Ja, det var det. Nej. Oh! Oh, alltså, Jonkan. Vilket freak det är. Anton. Repris! Åh, oh, det är ändå nära. Nej. Oj. Rolle. Bra. Oh. Snyggt. Och så ska han ställa sig på bollen som Ja. Åh, oh, kolla regnet. Ser man, kolla, där ser man skillnaden på hur mörkt där. Ja, men nu blir exakt. Där båda. Ja, bra. Alltså, vad hände här? Det är som att de spolar framtiden 4 timmar. Kolla regnet. Kolla vad det regnar. Det är så blött. Jo, men nu tändes lamporna, det var det. Ja. Suno, gör inte bort dig. Oh. Nej, det där var riktigt dåligt faktiskt. Sen. Martin, ja exakt, Martin, han är ju fan en gammal gubbes kropp. Han fick ju jätteont i höften alltså inför det här. Men det är 1-0 underläge och det är halvtid nu. Sjuk match. Nej, nu är det jidder. Oj, vad det regnar. Det är grinig. Alltså, jag kommer ihåg bilen på väg hem, hur äckligt det var att sitta till med stans. Jag hade varit på fotboll hela jävla eftermiddagen också. Just det. Oj, aj, vad synd. Alltså, vi hade inte många lägen. Ja, bra Olle. Olle. Aj. Aj. Och sen. Rulla på bollen. Alltså, hade det varit våran kropp hade bollen liksom gått sönder. Men han liksom ligger på den. Ja, bättre. Ja, bättre var det. Så dålig alltså. Alltså. Olle. Oj. Oh, ah. Den är sjuk. Aj. Alltså man hör ju vad han skriker och ont det gör. Ja, den är faktiskt sjuk. Han hade väl, jag tror han fick ordentligt ont alltså flera veckor efter. Var alldeles blå på foten liksom. Vi kollar på den igen tycker jag. Ja. Det är inte snyggt. Nej. Nej, alltså det. Ja, det är så fruktansvärt. Ja, det är att det är rött kort deluxe alltså. Ja, det är så rött egentligen. Ja, det är ingen fara, ingen fara. Ingen fara, han klippte han. Vappa igen då! Aj! Aj, Mappe! Tar du frisparken de andra matcherna, Mappe? Jag har gjort alltså, ett flertalet mål på frisparken. Det är som ett mål. Off-cam då. Ja, ja, såklart. Då var Olle spelade division 2 också. Men vi gör så här, vi skyller på regnet. Ja. Ja, kan vi göra? Ja. Jag skäms. Nej. Men jag, oj, jag kan. Bra. Håller de kvar i matchen? Oh, nej. Inte långt ifrån. Är det straff? Nej. Nej, fast det är ändå. Nej, 2-0 underläge. Ja, det är som det. Och sen musiken. Nej. Tog inte igen. Helt otroligt. Men Martin, skärp dig. Bra. Nej, så bra. Ska in. Ja, det ska den. Så mellan benen. Alltid öppet. Så det är okej. Vilken brytning. Nu då? Nej. Målvakten var ute. Jag gjorde bort. Olle har ont alltså. Nej, och så är det mål samtidigt. Det är inte sant. Nej. Rött fick jag. Rött kort. Det var väl tackling och sen snack va? Ja, det var mycket snack. Kort, men inte rött kort på Olle. Jag vet. Han är en fraud, den där killen. Om ni hör det här, jag vet inte om det är fotbollsförbundet, ingenting i korpen. Byt domare för helvete. Jag är så trött på dig, så får han rött kort. Nej. Men jag kommer ihåg såhär, de ledde med 4-0. Vi tänkte såhär, men kan inte bara chilla lite grann? Ja, verkligen. Ja då, den har jag. Jong. Bra, Jonkan. Vi vann matchen. Vi vann matchen. Ja, det är ganska in. Det är så skönt att vi faktiskt fick någonting med oss från det här. Jag vet. Alltså, det är ju när det är Mappe som gör det, men alltså det är ju verkligen korpens variant av Zlatans mål. Ja. Det är en bra boll ut också. Det är nog homage till Zlatan. Just det, bra.
Jag gläds åt Rasmus från målet, men vi ligger under med 4-1. Ja, det är vi verkligen. Ingen reagerade typ. Bra, Sino. Det där är ju en planerad variant av er. Det tycker jag. Ja, men det är, Jonka hittar mig mycket, vad bra. Ja, men nej. Straff. Nej, men lägg av och så skjuter han. Du borde ha tagit fight. Tagit fight. Slängt handskarna. Jag gick åt rätt håll, men det var en stenhård straff. Martin. Nej. Bakom. Vi fixar det. Nej. Det är en flip. Amen. Nu då. Oj. Nu då. Nej. Nej. Tråkigt. Jag blir sur. Jo, men han förstör ett content återigen. Irriterande. Nej. Det blåser de av. Nej. Jag har aldrig varit så glad över att en domare blåste av en match. Det är inte sant alltså. Vad är det för match? Det här kommer ni inte att se när vi förlorar. Och så får vi se det ytterligare en gång nu. Vad är det för sjukt för in? Ja, jag vet. Jag får ta det. Jag får stå för den bara. Det är som det. Nudlarna bara ringlar ner på håret. Alltså, hur kan vi vara så här glada när vi får 86? Jag vet inte. Vi är söta, det är det. Vad söta vi är. Ja, verkligen. Jockan är jätteglad. Det är jag som till 6 mål. Helt rosiga kinder. Helt överlycklig. Jag vill inte vilja vara på närmsta bro. Va? Nej, okej. Vad är det i slutet? Jag kommer inte ihåg. Lite. Det märks att vi inte har spelat hoppas. Liksom. Vi har ingen aning vad fan vi ska göra. Nej. Jag tror att det var en jävligt bra placerare också. Det var väldigt bra placerade skott. Det var svårt. Ja, det vet jag. Här går ju inte ner i historien som den bästa matchen vi har spelat. Vi tar nya tag, grabbar. Det är bara att knäga på. Detta var inte vår dag. Vi är bättre än så här. Han hade på sig liksom så här. Sjuka regnkappor direkt. Ja, just han var ju utvisad. Detta gillar vi nu. Nej, mitt hår. Nej. Kolla upp. Censur. Så nästa gång blir vi vinst. Ja, vi kan bara bli bättre. Men det var verkligen så här, första matchen, fast vi förlorade, var det sjukt kul och så här. Vi gjorde ändå en bra match. Här var det så här, var inte så jättebra match och det är väl kallt och regna liksom. Men ni alla vet ju vad som gäller. Det är alltså tredje gången gilt. Om ni vill se fler korpenmatcher, då skriver ni det. Så kanske vi gör det i vår, för det börjar i april. Och då löser vi det. Ja, det måste vi. Ja, då måste du vara med, eller hur? Ja, då får du med. Då är jag med. Då är jag med. Allt vinna en match. Ja, det är exakt. Ja, det är roligt. Hörrni, tack för att ni kollar på den här videon tillsammans med oss. Verkligen. Som vanligt, skriv i kommentarerna och likea om ni tycker det är kul allt detta. Så syns vi ju, är det varje onsdag va? Det stämmer! Varje onsdag. Ja, de säger det. Jajamän, vi syns nästa onsdag. Ha det bra allihopa! Hej, hej! Hej då!